Laddar du, Anders? Självklart. Det är ju taskigt väglag nu. Och då får jag köra för att Rickard, han är ju stadsmänniska och inte van där att köra i skogen i Värmland och snöstorm och 2 decimeter nysnö på vägen. Så då valde han att åka. Vi är på väg från servicen ner till Karlstad. Vi ska på presskonferens här nu på Löfbergs Lila. Så... Jajamän, och då valde Rickard. Han vill åka lite grann, han är lite trött och sliten. Hur fan, Anders, min kartis, han snackar.